God morgon från Pareto-desken den tisdag den 2 maj. Svenska börserna var stängda igår och USA stängde marginellt neråt. Idag skickar vi ut ett gäng uppdateringar. Jag skickar ut på Ratos bland annat som rapporterade förra veckan en stark rapport men i ett säsongsmässigt ganska svagt kvartal. De trender vi har sett senaste kvartalen med stark delivery från construction and services och industry-segmenten hölls tillbaka en aning av plantagen som fortsatt har plockat på sig stora förluster. Vi är fortsatt positiva till outlooken. Ratos har en orderbok som är på all time high och plantagens komps kommer lätta betydligt här under resterande del av året. Så vi fortsätter att vara positiva till Ratos, stå kvar vid vår riktkurs på 47 kronor och upprepa köp. Vidare skickar vi ut lite iGaming-uppdateringar. Kambi tar vi upp från sälj till behåll. Egentligen en fråga om att aktien har gått relativt svagt här på senare tiden medan vi fortsatt är relativt försiktiga på att pensla in flera stora kontrakt även fast morgonen bjöd på en bra nyhet att de signade Bally's här på ett långt kontrakt så aktien handlar uppåt här på morgonen på de nyheterna. Skickar även ut en uppdatering på Betsson där vi tar upp riktkursen till 136 från tidigare 115 och upprepar köp. Betsson levererade en väldigt stark Q1, slog både omsättningsestimaten och marginalestimaten. Men aktien hölls tillbaka en aning av att omsättningsmixen var tiltad till B2B som då är det segmentet som har mycket exponering mot Turkiet. Vi hävdar ju dock att man har en otroligt fin exponering mot strukturellt växande marknader framförallt i Latinamerika. Och att även fast det finns en stor regulatorisk risk i B2B-intäkterna så har det segmentet visat på en väldigt fin utveckling här de senaste åren. Växt nästan 50% per år de senaste tre åren och växer 122% year over year här i Q1. Och den historiska leveransen förtjänar någon form av multipel. Så även fast vi är väldigt konservativa och sätter EBIT från B2B till på en multipel på 3x EBIT så ser vi fortsatt uppsida i aktien. Med oss idag har vi också Tom Ganskär som släpper uppdateringar på B3 och Excitec som också rapporterade förra veckan. Tom, vad säger du om de här rapporterna? Yes, det var lite blandat. B3 kom in svagare än förväntat på försäljning men med betydligt starkare marginaler än vad vi räknat med. Och vi har ju fortsatt en positiv syn på caset och bolaget. Man har även börjat rapportera proforma-siffror inkluderande B3 Polen som växer i linje med förväntningar och producerar en EBIT-marginal på 16,7% i Q1. Så att, otroligt positivt för bolaget som sin helhet och vi förväntar oss en konsolidering här inom kommande år. Bolaget meddelar själva att man ska konsolidera in någon gång mellan 23 och 2025. Men på den något svagare försäljningssiffran så tar vi ner estimaten något men har riktkursen på 240 intakt vilket motsvarar en värdering på 12,3 gånger EV/EBIT på 23 då. Vi fortsätter argumentera för att de ska handlas i linje med Bovee och Itera som vi anser deras närmsta peers. Och tycker väl att aktien tog en oförtjänt hård smäll här på rapportdagen. Men vi har som sagt kvar vår köprekommendation och riktkurs på 240 kronor. Sen på Excitec som kom med väldigt positiva nyheter. Man har lyckats vända lönsamheten i Norge och når en justerad EBITDA-marginal på 11,7% för den det affärsområdet, vilket vi ser som otroligt positivt. Man har haft problem här tidigare med lönsamheten framförallt och en ny vd som tillträdde i början på året. Så vi höjer våra marginalprognoser här för Excitec och höjer riktkursen till 185 från tidigare 155 och bibehåller vår köprekommendation. Okej, det var allt för oss här på Pareto-desken. Vi hörs igen imorgon.